De senaste åren har kommunen jobbat för att locka stora IT-bolag till Östersund. Vad är det för bolag som ni vill få hit? Vi siktar på de absolut största datacenterbolagen i världen. Alltså de största och företagen, ungefär 15 stycken bolag som vi bedömer bygger sådana riktigt stora serverhallar. Är det här en ny bransch som är på väg att slås in på svensk mark? Ja, det är det ju. Vi ser att Sverige har en bra möjlighet, har ett bra erbjudande till den här med ett bra klimat, bra energipriser med grön energi. Vad är det som ligger bakom att den här branschen har vuxit sig så här stor? Ja, det är ett ökat behov av lagringsutrymme i IT-systemen. Alltså man behöver stora servrar som backup till internet. Och när företagen utvecklar molntjänster så ökar det här ännu mer. Du pratar om att det kanske är stora amerikanska bolag som är intresserade framför allt. Varför söker de sig till Östersund och Sverige? Det är vårt klimat i Sverige. Kallt klimat, man behöver kyla servrarna. Sen är det bra och säker elleverans. Det är låga energipriser. I Östersund kan vi också erbjuda investeringsstöd. För det är ju investeringar i miljardklassen i frågan om här. Det har spekulerats lite i media om att det sociala medieföretaget Facebook har tittat på Östersund. Vad säger du om det? Ja, det är ju väldigt mycket som är hemligt i det här. Jag kan bekräfta att vi har haft kontakt med flera stora bolag. Och det som spekuleras nu och pratas mycket om, det är ju ett företag som håller på att titta på Luleå. Och det företaget har vi haft kontakt med från våren 2010 till våren 2011. Och det var väldigt ingående diskussioner och vi var med i finalomgången. Och har nu förlorat den kampen mot Luleå. Vi kvarstår som reservort ändå, men vi blev tvåa i den kampen. Varför är det här så hemligt? Varför vill företaget att man inte ska veta vem de är? Det är ofta börsnoterade bolag. Det är en väldigt affärsstrategisk investering det här. Och det är en tydlig trend över världen att de här är hemliga. Och alltså när vi har träffat de här bolagen, då presenterar de sig bara med förnamn. Och man tar inte om vilken man är ens, utan man använder kodnamn. Men om man säger så här då, varför blev det inte Östersund utan att de har nu varit och tittat på Luleå? Ja, det vet vi inte exakt vad det är som har fällt avgörande. Vi vet att det har varit väldigt små marginaler. De har haft två fullgoda alternativ och vad som har fällt avgörande för Luleås fördel vet vi inte exakt. Nu så står vi och gör den här intervjun vid ett industriområde i Torvalla. Kan du berätta lite mer om vad det här är för område och varför vi står just här nu? Ja, det är ju det här området som vi erbjuder och vi ser en del av det bakom oss här som är kalhuggen mark. Och vi är alltså i Verksmon, industriområde Torvalla. Och vi har kalhugget här 17 hektar och åt det hållet är det ytterligare mark. Så totalt har vi 43 hektar som vi erbjuder här och det är en mark som är perfekt för det här ändamålet. Alltså jag har hört någon siffra om att det är 80 fotbollsplaner i storlek. Stämmer det? Ja, det kan nog säkert stämma. Det är väldigt mycket yta. Och dessutom så skulle det kunna utökas ännu mer. För det finns ju mer skogsmark längre borta som är oexploaterad idag. Men nu vet ni då att Östersund är högintressant för den här typen av etablering. Hur kommer ni jobba vidare för att locka de här företagen hit? Ja, vi arbetar främst genom Invest Sweden, alltså den svenska myndigheten som jobbar med utländska investeringar till Sverige. Och de har kontakter, personliga kontakter med alla de här största bolagen. Så att det är den vägen som vi har kontakt då. Vad kan Jämtkraft erbjuda den här typen av datacenteretablering? Framförallt kan vi erbjuda en väldigt säker infrastruktur med mycket stark och säker försörjning av el här i området. Sverige som helhet är ju en stark infrastruktur, men jag kan säga att i det här området har vi kanske bland de starkaste infrastruktur som finns. Mm. Då handlar det om anslutningsmöjligheter och just strömförsörjningen har varit ganska höga krav på det, eller hur? Ja, jag tror att vi kan erbjuda bland de absolut säkraste strömförsörjningen du kan finna över hela världen. När man säger om säker strömförsörjning, vad menar man då? Ja, att den alltid är tillgänglig. Hög tillgänglighet är nog nyckelordet.
Sen pratar man ju också lite grann om elpriser, att det kan vara en anledning till att man tittar på Sverige och Jämtland. Hur står era elpriser sig i, om man säger, nationell och internationell jämförelse? Ja, framförallt skulle jag säga att Sverige och Norden har mycket konkurrenskraftiga energipriser. Dessutom har vi en stabilitet i prisbilden som få andra länder har. Sen så om vi jämför med övriga platser i Sverige så är det ju vi har bra priser och framförallt har vi bra produkter. Kommunen jobbar aktivt för att skapa tillväxt. Vad betyder det här intresset för vår tillväxt i framtiden, tror du? Eftersom det här är en starkt växande bransch så är ju det här intresset någonting som kan ge nya jobb, tillföra nya kompetenser till kommunen och också en inflyttning. Så det är viktigt för oss.